kör vi här. Ja, hej, det här är Erik, Nintendo-nörd. Jag tänker spela på svenska. You got a problem with that, bitch? Ja, det här är en rolig extra grej, man ska säga, i StarCraft 2. Man kan inte hoppa. Jag spelar med Gubben, en kompis. Jävligt grym på StarCraft, som jag får säga själv. Och det här är inspirerat av Slenderman. Om du nu känner till det, ja. Så där. Oh! Oh, vänta, det är inte så läskigt faktiskt. Två stycken! Nej, vänta, det är lugnt. Det är en. Ser inte ens. Så du efter mig, Atein! Jag vet att jag är snygg, men alltså... Come back me, bro. Oj, jag har inte ens på ficklampan, okay. Pinsamt. Yes, följ efter honom, Följ efter honom, snälla följ efter honom. Finns det ingen sån här? Nej, gå inte in här! Det jag letar efter, men du kan inte gå in här. Jo, jag vill gå in här. Jag vill leta. I wanna investigate this. Ja, men hon är ju efter oss nu. Det är en där framme, tror jag. Vart då? Finns ingen här inne? Jo, det måste finnas. Vi spelar typ på natten. Är hon bakom dig, eller? Är det? Nej. Ja. Gå inte hit då! Det finns ingenting här! Så... Vart fan tog hon vägen? Ja, det är du. Ja, det är du. Snälla, säg att... Fuck it. Yeah. Hur fan kom du dit? Ah, ja. Så... Ja, det är typ helt mörkt i rummet om ni undrar, så det blir lite mer spooky när vi spelar. Här kommer den. En bakom dig. Eller en bakom mig. Hörde du inte skriket, eller? Ni hörde ingen skrik. Nej, men det kom två stycken. Okej. Ja, ni kanske inte hör min kompis förresten, men alltså. Alltså, så är det bara. Ni hör mig i alla fall. Flashlight! Botch! Vart är hon? Hallå! Kom med mig, bra. Jag tycker inte vi ska gå för tätt varann, för då kan vi lura bort den lite från den andra, ja. Eller jag och... Nej, jag sticker ifrån dig då. Men då kommer hon jaga mig! Ah, ja. Jag hittade en krater. Gjorde du det? Jag hittade också den faktiskt. Jag hittade den precis nu. Ja, nej, jag vet. Jag efter dig. Oj, där var hon! Ja, där var hon. Vid dig. Nu kör vi! Nu kommer jag till dig här istället, tänkte jag. Nu är snabbt. Ah, shit, jag kan få sitta på hennes röv. Och så skulle jag vilja det egentligen, men alltså. Vart är... Vadå? Hon teleporterar sig bakom mig! Är det du som går det? Ja, det är jag! Troll på dig. Troll. Hon jagar mig. Nu bakom mig. Kom igen. Rädda mig. Bra, om du går in där. Så håller jag. Hitta en gubbe bakom mig. Va? Oh, fuck me. Nu kommer det här skriket. En trollgubbe. Men stanna. Nej, vill inte. Ja, jag hittar en till krater. Hallå. Nej, det är en trollgubbe, jag vill inte. Jag vet inte. Det är någon som lyser nu. Nej, jag springer här! Spring! Spring! Vad fan tog du vägen? Det är jag! Nej, de är efter oss! Är den där gubben också nu? Ja! Troll på oss! Troll på... Åh, jag hittar en krater. Nice! Granater. Hon försvann. Hon är tillbaks. Hon är bakom mig. Hon spannar i min bakdel. Hon kan fan igenom grejer. Ja, vi kan också gå igenom, tror jag. Nej, vi kan inte gå igenom träd. Testa gå igenom ett träd. Du är långt jag ifrån. Jag gjorde det precis. Gå igenom det där trädet. Gå igen. Okej, jag kan inte. Men vad är det jag gjorde precis? Varför båda efter mig för? Sluta gilla min... Jag vet att jag har en sexig röv, men alltså... Ah, jag kan springa nu. Oj, hon teleporterade sig. Åh, nej, hon är bakom mig. Hon är fortfarande bakom mig. Hon försvann bara. Sådär. Alltså, jag kan ju inte direkt leta efter
kratrar. Krater. Kratrar. Nej, det heter väl inte krater, vad fan. The crate. Fan, är det, vad är det på så? Vad är det på svenska? Det är inte krater ändå, för en krater är en stor jävla hål av en typ meteorit eller nåt. Vad fan. Kommer ni in i house? Nej, vänta, vi var här förut eller? Eller finns det mer? Ja, ta försiktigt där inne bara för att... Ja, men de här trollen är efter mig fortfarande. Vad får se bakom dig. Vem är det som är? Ja, det är inte du! Nej, men... Vart är tjejen då? Hon är precis bakom mig. Är hon också bakom dig? Ja! Ja, jag har haft henne bakom mig hela tiden här, ett tag. Det är därför du ska ta den här chansen att leta efter grejer själv. Nu går jag in här bara för att trolla med dig. Klia mitt öga snabbt. Spring. Men jag har redan varit där inne. Då skiter jag vill gå hit ändå för det är kul. Ska vi filma in när vi spelar Starcraft också eller? Nej, det är inte lika roligt. Var fan försvann hon? Vad sa du? Hon försvann. Hallå, nu går jag in i den här. Det var inte läskigt men alltså. Och nu bakom dig tror jag. Ja, nej vänta. Vart är hon då? Okay. Hon är fortfarande bakom mig! Alltså! Fan. Jag hörde något. Du hör mycket du. Hon är bakom mig, hon är inte rolig längre. Hejsan. Titta på den här, ingenting händer. Nu händer någonting. Det flashar till lite på skärmen. Eller statiska grejer händer. Jag hittar en... Jag hittar en crate. Jag hittar en krater, jag med. Krater? Det kan väl inte hitta krater på svenska? Men, shut up. Shut up. Jag hörde ett ljud när jag tittar på henne. Ja, jag gick inom elden. Hon är så, gick till, finns det eld? Ja, det finns en... Åh, jäklar! Vad fan? Hon är bakom mig nu. What? Det är sant! Skönt att inte ha någon på. Ja, det kommer en sån där snubbe också. Får du alla på dig nu? Trollolol! Kul att slippa dem alltså. Då ska du gå och leta efter något då. Ja, gör det. Jag letar hela tiden faktiskt. Jag är över vattnet nu. Ja, jag hittar en krater där. Det är ju krater. Varför splash det till i vattnet när du inte ens såg på dig? Va? Men jag såg det på din skärm. Jävlar, jag dör. Nej, du är inte död. Oh! Det var inte så läskigt faktiskt egentligen. Vad hände? Någonting kom ner från ett träd. Ja, hon teleporterar sig nu hela tiden. Det kom ner något från en träd och sen så kom det jävla sländerljud. Nu är hon vid mig. Är hon där? Ja, hon är med mig nu, kolla. Vänta, va? Och där var hon precis... Oh, oh my... Snälla Gib. Jag vill dricka pommack men jag vågar inte. Det är inte lika läskigt på min skärm. Okej, okay. Ja, vi kör något annat. Okej, det där faktiskt roligt. Så det var det för den här. Hon nej, vi fortsätter. Ska vi fortsätta på den här? Ja, vi fortsätter. Men då fortsätter vi med den andra för jag vill inte fortsätta med den här. För jag vill gärna komma vidare i spelet, det är lite svårt. Ja, ett annat spel. Så. Nej, men man kan ju välja två grejer. Vad vill du köra? Ja, men ja, men jag vill fortsätta spela Starcraft. Så! Men Starcraft ska vi spela. Fuck! Så jag hoppas ni gillar det här. Varför är min mikrofon i min näsa för? Ses nästa gång. Oj, fel knapp. Ses nästa gång.